Nej, men jag tänker så här. Nämen, klockan har slagit 8. Det är den 18 februari och jag får lov att hälsa välkomna tillbaka till Geosnack. Ja, idag är det jag som presenterar podden, för jag har bjudit in en gäst idag. Idag i Geosnack så ska vi intervjua en reviewer, nämligen Baraki Mantak, som är en av Sveriges nyaste reviewer. Välkommen! Tjena Baraki, hur är läget med dig? Tackar. Sådär, välkommen. Hur kändes det för dig när du fick beskedet om att de ville ha in dig som en nybliven reviewer i Sverige? Ja, det är ju jättehedrande naturligtvis. Det är kul att kunna göra någonting, lämna tillbaka lite till hela communityn. Jag har haft nytta av att andra har publicerat cacher i 20 år åt mig. Publicera lite andra cacher åt någon annan ett tag. Härligt. Och hur blir man intagen som reviewer? Vad behöver man fylla upp? Ja, vi kan väl säga som så att det är inte ett jobb man söker, det är ett jobb som söker dig. Men lite mer allmänt kan vi väl säga att det reviewer-teamet som finns, som tycker att de behöver utökning av ett eller annat skäl, får leta upp vad de tycker är en lämplig kandidat eller två och sen presentera dem för HQ, och sen när HQ har sagt att det här verkar rimligt, så frågar man den som blir aktuell om de är intresserade, och det var i det här fallet. Härligt. Och vi är jätteglada att du är en av nyintagna. Så vi är jätteglada över en ny reviewer. Så blir det fler som kan granska. Men du var inte ensam. Det kom en till. Vill du berätta vem den nya var? Precis. Dels är det jag som är den ena nya reviewern, och den andra som heter Agori Metus är då min fru som heter Mamma Camilla dagligdags, som vi har cashat ihop i 20 år. Och nu ska vi fortsätta att publicera cacher ihop. Så det är väldigt praktiskt att... Jag menar, ofta behöver man ju diskutera lite grann inom reviewer-teamet. Hur ska vi göra med det här? Är det här okej eller inte? Så det är väldigt praktiskt att steg nummer 1 sitter i andra änden av soffan. Ja, precis. Ja, men då är det ju väldigt praktiskt. Du behöver inte gå så långt för att rådfråga. Nej, precis. Sen kan jag ju chatta med de övriga. Men det är ju enklare att bara... Hör du, vad tycker du om det här? Liksom? Är det därför det går så snabbt de senaste veckorna? Hur många är ni som granskar nu totalt? Totalt i Sverige så är vi 8 stycken. Och hur delar ni upp ert arbete? Gör ni samma sak, eller är det någon som har en arbetsuppgift, typ mailen, och någon annan granskar typ bara traditionella, eller hur delar ni upp det? Alltså egentligen så kan vi väl säga att vi inte delar upp arbetet. Det är bara nästan sant. Men alltså grundjobbet som reviewers gör, det är att publicera cacher. Och det gör vi allihopa. Sen finns det ju då till att börja med undantaget Earth Cacher. Där finns det 2 särskilda reviewers som publicerar alla Earth Cacher. Sen är de vanliga reviewers också. Så att de är med i det här jobbet också. Men förutom det så är det ingenting som någon gör specifikt. Sen finns det ju, förutom granskning av cacher, så sysslar vi även med att, egentligen 3 saker. Publicering av cacher är en. Sen är sak nummer 2 då att hålla koll på gamla cacher. I praktiken då hålla koll på reviewer retention loggar och cacher som har fått 14 DNF:er och såna här grejer. Då sker det ju städning av sånt. Och sen det tredje som du säger då, det är att svara på frågor via mail. Men det, relativt de andra, så är ju det en ganska liten uppgift. Publicera cacher tar mest tid.
städa tar en del tid och sen svara på mejl tar inte särskilt mycket tid i normalfallet i alla fall. När ni granskar cacherna så upplever ni att folk är otrevliga mot er? Taskattityd? Nej. Utifrån mina 4 månaders erfarenhet så vet jag inte om jag haft någon än så länge. Och det tycker jag är ett rätt bra betyg. Det är klart att det händer att någon är så här, jag får inte lägga en cache där för att det fanns, jag menar, du krockar med ett delsteg till en cache du inte har löst, liksom, det är ju en klassiker. Och det kan jag liksom inte göra någonting åt. Så det är synd. Den tabben har jag gjort några gånger. Sånt är livet, men jag har inte stött på någon som har blivit sur. Det är klart det förekommer, det vet ju jag också, men så är det ju. Nej, men precis. Ja, men den tabben de har gjort några gånger när man lagt sig för nära en annan cache och så visar det sig vara sin egen myst. Ups. Om man får tipsa lite här då, kan du ge 5 enkla regler som man bör förhålla sig till när man gömmer en cache? Ja, vi ska se. Alltså grundgrejen är ju att det finns riktlinjer för vad som gäller för att få en cache publicerad, och bara för att du inte kan dem så kommer de inte att försvinna, liksom, om vi säger så. Så att det hjälper både dig och mig och alla andra att få sina cacher publicerade om du har läst riktlinjerna. Det går inte att komma ifrån. Så att jag menar, så här, du får inte publicera på en kyrkogård i Sverige utan speciella tillstånd, och du får inte publicera på Vägverkets broar och lite sådana här grejer. Det går inte att komma ifrån, liksom. Så att det första jag vill säga, det är läs riktlinjerna, även om du läser dem lite slarvigt så, men försök i alla fall. Sen behöver du inte läsa hela, men när tänker du publicera en tradd så behöver du inte läsa hur mystar funkar och så vidare. Så att ganska mycket är specifikt för någon enstaka cache-typ. Men förutom det, liksom, när du kommunicerar med din reviewer, var så tydlig du kan. Tala om vad har jag gömt, hur har jag gömt det, gärna hur ser det ut i närheten, och försök inte mörka saker som du är tveksam på, utan sådär, om det finns en järnväg i närheten, tala om det, säg hur långt det är, finns det ett staket, kommer allting sånt där med en gång så kan jag liksom göra en bedömning på det och sen publicera cachen eller säga nej direkt. Annars så kommer jag istället, om jag är tveksam, då kommer jag bara skicka tillbaka till den och ställa frågor om det istället. Och då tar det bara längre tid och du får vänta ett par dagar på att svara på frågor som du egentligen visste svaret på från början. Så att sådana grejer är alltid enkelt. För att summera det du senast sa, så var det ju liksom, ju mer information ni får, desto snabbare tar det ju och lättare tar det att granska. Ja, precis. Så är det. Absolut. Ju tydligare du är från början, desto lättare är det att vi kan trycka ut din cache direkt istället för att gå 2 varv extra med frågor till dig. Ja, precis. Behöver ni veta lösningen på en myst? Ja, numera behöver vi veta lösningen på en myst. Det är relativt ny regel, men vi vill veta lösningen. Dels hur man ska lösa. Det behöver inte vara liksom exakt alla detaljer, men det ska vara av typen, först ska du lösa det här kryptot och sen siffrorna du tar där ska du vända baklänges och sen ska du lösa det andra kryptot som du får där och sen får du ut koordinater, liksom någonting på den nivån liksom. Och i den mån du får ut ett svar som inte är slutkoordinaterna, det vill säga du får ut ett ord som du ska bata in i Certitude eller så, då vill vi ha reda på det exakta svaret så att vi kan faktiskt köra Certitude och se. För att där får man ju också meddelanden. Grattis, du har svarat rätt. Liksom. Där kan man ha en massa meddelanden och de vill vi kunna läsa. Okej. Sen finns det också vissa typer av mystar som inte är tillåtna. Så det är en annan anledning till att vi vill granska sådana saker. Och jag kan också passa på att säga, medan jag ändå pratar, att när vi pratar om en myst här, då menar jag i praktiken alla cacher som har ett mystelement. Det vill säga mystar, många letterboxar, enstaka where I goes, en del typer av multis och så vidare. Okej, skulle vi kunna tidsstyra släpp av cacher? Absolut. Vi pratade ju om julkalender förut, så att till
till julkalendrar så tidsstyr vi ju typiskt. Vi granskar cashen när den kommer in och sen tidsstyr vi den till 7 december eller vilken lucka den var liksom. Så att det är helt okej att be om tidsstyrning till en cache. Och då kan jag säga att det finns 2 saker att tänka på. Det ena är att vi kan bara tidsstyra till jämna halvtimmar. Så du kan inte få den 3:15 liksom, utan antingen är det 3 eller så är det 3:30. Men... Och när du ber om tidsstyrning för en cache så vill vi ha någon form av anledning till varför. För det är lite extra pill från vår sida. Så att vi vill ha någon form av motivering. Om det sen är det här är en julkalender eller det här är en födelsedagspresent eller det här är liksom till det här eventet eller någonting sånt där. Det är helt okej skäl allihopa. Men bara för att jag känner för det, jag vill titta på SDF-arna är inte ett okej skäl. Men om man vill komma i kontakt med reviewer, hur gör man då? Om du vill komma i kontakt med en specifik reviewer, då kan du gå till vår profilsida och skicka ett mail. Och då menar jag specifikt mail. Skicka inte via Message Center. Eftersom det är inte alls ovanligt att vi reviewers skickar vidare liksom, men det här är en fråga du kan svara bättre på, så att vi vill kunna forwarda informationen till någon annan och det är väldigt bökigt med Message Center. Så jag får tacka dig så jättemycket för att du kunde ta dig tiden och svara på både våra och våra lyssnars frågor. Ja, men det är kul. Perfekt. Med det sagt så får ni ha en fortsatt trevlig kväll, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då med er. Hej då!